käka i frukost med och samma tid. Men nej, jag vaknar upp för sent. Ja, ekonomi. Man måste prioritera i livet om saker och ting, eller hur? Och för mig är det att antingen stå upp i vanlig tid, umgås med polarna och vara aktiv på dagen. Eller så sover man helt enkelt till klockan